Lektion 1. Gymetikett. Hej Anna, jag märkte några gymregler som jag tycker är viktiga för alla att följa. Åh, verkligen. Vad såg du? De nämnde att använda utrustningen ordentligt och respektera andra. Det är avgörande för en bra gymupplevelse. Vad tycker du? Absolut. Det är vanlig artighet. Jag tycker också att vi bör begränsa vår användning under rusningstid för att ge alla en chans. Exakt. Det kan bli trångt och att vänta på maskiner kan vara frustrerande. Har du en favorittid att träna? Jag föredrar tidiga morgnar när det är tystare. Det hjälper mig att börja dagen på en positiv ton. Vad sägs om dig? Jag brukar gå på kvällarna. Det är ett bra sätt att varva ner efter en lång dag. Har du någonsin varit tvungen att vänta på utrustning? Ja, speciellt för squatstället. Det kan vara en populär plats. Hur hanterar du väntan? Jag brukar göra en snabb uppvärmning eller sträcka i närheten. Det håller mig aktiv medan jag väntar. Hur är din gymrutin? Jag börjar vanligtvis med cardio och går sedan vidare till styrketräning. Det håller saker balanserade. Vad sägs om dig? Jag gillar att blanda ihop det också. Jag gör cardio följt av tyngdlyftning. Det håller mig motiverad. Har du någonsin provat en gruppklass? Ja, jag tog en spinklass en gång. Det var intensivt men så roligt. Har du provat några klasser? Jag provade en yogakurs nyligen. Det var utmanande men avkopplande. Tycker du att lektioner är till hjälp för motivation? Definitivt. De skapar en känsla av gemenskap och driver dig att arbeta hårdare. Vilken är din favorittyp av träningskurs? Jag gillar högintensiv intervallträning, HIIT. Det är ett bra sätt att bygga styrka och uthållighet snabbt. Vad tycker du om spinklasser? Jag älskar musiken och energin. Instruktörerna är motiverande, vilket gör skillnad. Tror du att gymetikett sträcker sig ut över bara utrustning? Ja, att vara uppmärksam på personligt utrymme och städa upp efter dig själv är också viktigt. Hur ser du till att hålla gymmet rent? Jag torkar alltid ner maskiner efter att ha använt dem. Det är en liten insats som går långt. Vad är en regel som du tycker att alla borde följa? Jag tycker att alla ska vara respektfulla och uppmuntrande mot andra. En stödjande miljö gör stor skillnad. Lektion 2. Organisera idéer. Hej Anna, jag har funderat på hur jag organiserar mina anteckningar bättre. Det är en bra idé. Vad använder du för att ta anteckningar? Jag brukar använda anteckningsböcker, men jag tycker att de är lite kaotiska ibland. Vad sägs om dig? Jag föredrar digitala appar för anteckningar. De hjälper mig att hålla allt organiserat och lättillgängligt. Jag förstår det helt. Jag bläddrar alltid igenom sidor och letar efter specifik information. Vilken app använder du? Jag använder Evernote. Det låter mig kategorisera anteckningar och lägga till taggar. Det är superhjälpsamt. Har du provat några anteckningsappar? Jag har använt Microsoft OneNote lite.
Det är trevligt, men jag föredrar fortfarande att skriva ner saker för hand ibland. Att skriva för hand kan hjälpa till med minneskvarhållning. Har du ett system för dina bärbara datorer? Inte riktigt. Jag noterar bara vad som kommer att tänka på. Det kan vara svårt att hitta saker senare. Hur organiserar du dina anteckningar? Jag skapar separata anteckningsböcker för olika ämnen och använder rubriker för varje ämne. Det gör granskningen enklare. Det låter effektivt. Inkluderar du också ritningar eller diagram i dina anteckningar? Ja, visuals hjälper mig verkligen att förstå begrepp bättre. Skriver du något i dina anteckningar? Ibland skissar jag snabba diagram, men jag måste vara mer konsekvent med det. Vad är ditt favoritsätt att granska dina anteckningar? Jag gillar att sammanfatta viktiga punkter och fråga mig själv. Det förstärker materialet. Vad sägs om dig? Jag brukar läsa om dem, men jag gillar din idé att sammanfatta. Det låter mer engagerande. Det är det definitivt. Har du någonsin funderat på att använda färgkodning i dina anteckningar? Jag har inte provat det än, men det låter intressant. Hur använder du färger? Jag tilldelar olika färger för olika ämnen. Det separerar visuellt information och gör det lättare att hitta. Det är en smart idé. Jag tror att jag ska ge färgkodning en chans. Lektion 3. Karriärsvägar. Hej Anna, jag pratade med en vän inom marknadsföring och det fick mig att tänka på olika karriärer. Det är intressant. Vad sa din vän om sitt jobb? De nämnde hur dynamisk och kreativ marknadsföring kan vara. Vad sägs om dig? Vad gör du? Jag är lärare. Jag älskar att arbeta med studenter och hjälpa dem att lära sig. Vad tycker du om marknadsföring? Jag tycker om kreativiteten som är involverad i att utveckla kampanjer. Det är spännande att se det komma till liv. Vilka ämnen undervisar du? Jag undervisar i engelska och tycker om att se eleverna förbättra sina språkkunskaper. Tycker du att kommunikation är viktigt inom ditt område? Absolut. Tydlig kommunikation är avgörande i marknadsföring för att förmedla meddelanden effektivt. Använder ni olika undervisningsmetoder? Ja, jag använder en blandning av föreläsningar, gruppaktiviteter och spel för att hålla saker engagerande. Vilka marknadsföringsstrategier tycker du är mest effektiva? Jag tycker att marknadsföring på sociala medier är kraftfullt. Det når snabbt en bred publik. Använder du teknik i din undervisning? Definitivt. Jag använder onlineresurser och utbildningsappar för att förbättra inlärningen. Har du märkt några trender inom marknadsföring den senaste tiden? Ja, hållbarhet håller på att bli ett nyckelfokus för många varumärken. Människor vill stödja miljövänliga företag. Vad tycker eleverna om miljöfrågor? De brinner väldigt mycket för det. Jag försöker införliva lektioner om hållbarhet i min läroplan. Tycker du att företag borde vara mer socialt ansvariga? Ja, definitivt. Ansvar kan förbättra varumärkeslojaliteten och locka kunder.
Hur uppmuntrar du dina elever att tänka kritiskt? Jag uppmuntrar diskussioner och debatter om olika ämnen. Det hjälper dem att bilda sina egna åsikter. Tycker du att kritiskt tänkande är viktigt i marknadsföring? Absolut. Marknadsförare måste analysera data och förstå konsumentbeteende. Vad är den mest givande delen av ditt lärarjobb? Att se mina elever lyckas och få förtroende är otroligt givande. Vad sägs om dig? Vad är höjdpunkten i din marknadsföringskarriär? Jag älskar att se effekten av en framgångsrik kampanj och hur den resonerar med publiken. Kul att prata med dig, Anna. Lektion 4. Målningstips. Hej Anna, jag har precis målat mitt rum och det var en upplevelse. Det låter kul. Vad var det första steget du tog innan du dyckte in i målningen? Först såg jag till att mina väggar var rena och förberedda innan jag målade. Det gör stor skillnad. Har du någonsin målat ett rum? Jag målade mitt vardagsrum förra sommaren. Jag lärde mig att förberedelser är nyckeln. Använder du en primer? Det gjorde jag. Det hjälpte färgen att fästa bättre och fick färgen att poppa. Vilken färg valde du för ditt vardagsrum? Jag gick med en mjukblå. Det skapar en lugnande atmosfär. Vad sägs om ditt rum? Jag valde en levande grön. Det lyser verkligen upp utrymmet. Har du haft några utmaningar när du målar? Några. Jag spillde av misstag lite färg på golvet. Tack och lov städade jag upp det snabbt. Har du haft några missöden? Jag spillde färg på mina kläder. Nu är de mina utsedda målningskläder. Vad är ditt tips för att undvika spill? Jag lägger alltid ner en droppduk. Det fångar upp eventuella spill och skyddar golvet. Tycker du att det är viktigt att välja rätt verktyg? Absolut. Bra borstar och rullar kan göra jobbet enklare och finishen mjukare. Vilka verktyg använder du? Jag använde en rulle för de stora områdena och en borste för hörnen. Det fungerade bra. Har du ett favoritverktyg? Jag älskade att använda en färgspruta för taket. Det sparade så mycket tid. Har du någonsin provat den? Inte än, men jag är nyfiken på det. Tycker du att det är lätt att använda? Det kan vara lite knepigt till en början, men det är värt det för större utrymmen. Vad är ditt nästa DI-projekt? Jag funderar på att göra mina egna hyllor. Jag älskar idén att anpassa mitt utrymme. Har du gjort någon träbearbetning? Lite. Jag byggde ett litet bord en gång. Det var utmanande men tillfredsställande. Gillar du DI-projekt? Det gör jag. De låter mig uttrycka min kreativitet. Vad är ett projekt du är stolt över? Jag är stolt över mina målade blomkrukor. De ger en personlig touch till min trädgård. Lektion 5. Fitnessmål. Hej Anna, jag har försökt hålla mig konsekvent med mina träningspass nyligen. Det är jättebra. Vilka tips har du för att hålla dig på rätt spår?
Ett av mina bästa tips är att planera mina träningspass i förväg. Det hjälper mig att hålla mig organiserad. Har du ett träningsschema? Ja, jag brukar planera min vecka varje söndag. Det gör det lättare att hålla sig till min rutin. Hur ofta tränar du? Jag siktar på ungefär 4 gånger i veckan. Jag blandar konditionsträning och styrketräning. Vad sägs om dig? Jag försöker träna 5 gånger i veckan. Jag tycker om att blanda yoga och löpning. Har du någonsin provat yoga? Jag har. Det är ett bra sätt att förbättra flexibiliteten. Har du en favorit yogaställning? Jag älskar den nedåtgående hundpåsen. Det sträcker ryggen och känns uppfriskande. Vilken är din favoritövning? Jag tycker verkligen om tyngdlyftning. Det hjälper till att bygga styrka och öka mitt självförtroende. Hur håller du dig motiverad under tuffa dagar? Jag påminner mig själv om mina mål och hur bra jag mår efter ett träningspass. Lyssnar du på musik när du tränar? Definitivt. Optimistisk musik håller mig energisk. Hur är din go-to-träningsspellista? Jag gillar en blandning av pop och elektronisk musik. Det pumpar mig verkligen upp. Spårar du dina framsteg? Ja, jag håller en dagbok för att notera mina träningspass och förbättringar. Det är motiverande att se hur långt jag har kommit. Hur övervakar du dina framsteg? Jag använder en fitnessapp som spårar mina löpningar och träningspass. Det hjälper mig att hålla mig ansvarig. Har du satt några specifika fitnessmål? Jag vill köra en 10K i slutet av året. Det är en utmaning, men jag är upphetsad. Vad sägs om dig? Jag strävar efter att förbättra min flexibilitet och slutföra en yogautmaning. Det borde vara kul. Tror du att det hjälper att ha en träningskompis? Absolut. Det lägger till ansvarsskyldighet och gör träningen roligare. Har du en träningspartner? Ja, min vän följer med mig för löpning. Vi motiverar varandra att driva igenom. Vilken är din favoritmåltid efter träning? Jag älskar en proteinsmoothie med frukt. Det är uppfriskande och energigivande. Lektion 6. Rodeoäventyr. Hej Anna! Jag läste precis om ett rodeoevenemang i den kanadensiska västern. Det låter spännande. Det låter spännande. Vad är speciellt med denna rodeo? Det är känt för att locka de bästa cowboys och rodeoryttare att tävla om ett stort pris på $25,000. Har du någonsin varit på en rodeo? Jag var på en förra sommaren, och det var en så rolig upplevelse. Atmosfären var elektrisk. Vilka händelser hade det? De hade tjurridning, fartracing och reptävlingar. Varje händelse var intensiv. Vilka evenemang gillade du mest? Jag älskade barrelracing. Hästarna var så snabba, och ryttarna visade fantastisk skicklighet. Har du ett favorit rodeo-evenemang? Tjurridning är min favorit. Modet som krävs för att stanna kvar på tjuren är otroligt. Har du någonsin provat några rodeoaktiviteter? Inte än, men jag skulle gärna vilja lära mig att repa. Det ser utmanande ut men givande.
Har du någonsin funderat på att prova rodeosport? Jag har. Jag tror att lära sig rida på häst skulle vara ett fantastiskt äventyr. Vad tror du gör rodeo så populära? Jag tror att det är kombinationen av tradition, spänning och kopplingen till västerländsk kultur. Det visar verkligen cowboylivsstilen. Exakt. Musiken, kläderna och gemenskapskänslan skapar en unik upplevelse. Vad tycker du om rodeokläder? De är så färgglada och snygga. Jag älskar cowboyhattar och stövlar. Har du en favoritbit av rodeokläder? Jag gillar verkligen de klassiska jeansskjortorna. De ser bra ut och är praktiska för ridning. Har du någonsin använt cowboystövlar? Ja, jag lånade ett par till rodeo. De var bekväma och bidrog till upplevelsen. Tror du att rodeos är säkra? De har säkerhetsåtgärder, men det kan fortfarande vara farligt. Deltagarna tar risker för spänningen. Hur känner du för det? Jag beundrar deras mod. Men jag tycker också att det är viktigt att prioritera säkerhet. Vad tror du kan förbättra säkerheten på rodeos? Mer utbildning och säkerhetsutrustning skulle hjälpa. Det är viktigt för alla inblandade. Vilka andra västerländska traditioner tycker du är intressanta? Jag är fascinerad av linjedans. Det verkar som ett roligt sätt att fira västerländsk kultur. Har du någonsin provat det? Jag har sett det på rodeos men har inte provat det själv. Det ser ut som ett bra sätt att umgås. Lektion 7. Övervinna frikoppling. Hej Anna, jag har tänkt på hur fruktansvärt och negativt vissa människor närmar sig nya situationer. Det är en intressant punkt. Avkoppling kan verkligen hålla människor tillbaka. Vad tror du orsakar den rädslan? Jag tror att det ofta kommer från en rädsla för misslyckande eller att se dem ut. Har du någonsin känt så? Definitivt. Det kan vara skrämmande att prova något nytt när du är orolig för vad andra kanske tycker. Vad är din erfarenhet av att övervinna den rädslan? Jag försöker påminna mig själv om att alla börjar någonstans. Kostnaden för frikoppling här kan verkligen vara mycket allvarlig, särskilt när det gäller personlig tillväxt. Exakt. Att missa möjligheter kan vara en stor förlust. Vilka strategier använder du för att hålla dig engagerad? Jag sätter upp små, uppnåbara mål. De får nya utmaningar att kännas mindre överväldigande. Vad sägs om dig? Jag tycker att det är bra att söka stöd från vänner. Det gör att prova nya saker mindre skrämmande. Har du provat det? Ja, att ha ett kompissystem kan verkligen öka förtroendet. Tycker du att det är viktigt att fira små vinster? Absolut. Att fira framsteg, oavsett hur små, håller motivationen hög. Vad är en vinst du firade nyligen? Jag avslutade nyligen en kurs som jag var nervös för. Jag bjöd på en trevlig middag efteråt. Vad sägs om dig? Jag provade ett nytt matlagningsrecept som blev bra, så jag bjöd in vänner för att dela det. Tror du att prova nya aktiviteter hjälper till att bekämpa frikoppling? Visst,
Det öppnar nya perspektiv och erfarenheter. Vad är det mest överraskande du har lärt dig av att prova något nytt? Jag lärde mig att jag verkligen tycker om att måla. Det var oväntat men så givande. Har du upptäckt några dolda talanger? Jag fick reda på att jag tycker om att tala offentligt. Det var läskigt först, men nu älskar jag det. Tror du att våra rädslor ofta hindrar oss från att upptäcka våra styrkor? Definitivt. Det är lätt att låta rädslan diktera våra val. Vilka råd skulle du ge till någon som kämpar med frikoppling? Jag skulle säga börja smått. Sök stöd och kom ihåg att det är okej att känna sig obekväm. Tillväxt sker utanför våra komfortzoner. Lektion 8. Omhuldade minnen. Hej Anna! Jag minns när jag var ung kände jag mig så lättad efter att ha hittat min favoritdocka. Åh, det låter sött. Hade du ett speciellt band med henne? Absolut. Jag kramade min docka hårt och lovade mig själv att jag aldrig skulle lämna henne någonstans igen. Jag kunde inte föreställa mig livet utan henne. Vad sägs om dig? Hade du en favoritleksak? Ja, jag hade en uppstoppad björn som heter Mr. Kuddles. Han var min förtrogna. Har du någonsin tagit din docka på äventyr? Hela tiden. Hon gick på resor till parken och till och med till skolan. Det kändes som om hon hade ett eget liv. Skapade du berättelser med din björn? Ja, jag skulle hitta på äventyr där vi reste till magiska platser. Det var så kul. Tror du att dessa barndomsleksaker hjälper till att forma vem vi blir? Definitivt. De lär oss om kärlek, omsorg och fantasi. Vilka lärdomar lärde du dig av din speltid? Jag lärde mig vikten av vänskap och kreativitet. Det var en trygg plats att uttrycka mig. Har du behållit några av dina barndomsleksaker? Jag har fortfarande min docka undangömd i en låda. Det ger tillbaka sådana fina minnen. Har du fortfarande Mr. Kuddles? Ja, det gör jag. Han är lite sliten, men jag kan inte skilja mig från honom. Han är en del av min barndom. Hur tror du att nostalgi påverkar oss som vuxna? Det påminner oss om enklare tider och kan ge tröst under stressiga dagar. Vilka minnen värnar du mest om? Jag älskar sommardagarna med att leka ute med vänner. Det var sorglösa stunder. Vad sägs om dig? Jag minns familjesammankomster där vi spelade spel och skrattade tillsammans. Dessa stunder formade mina värderingar. Tycker du att det är viktigt att dela dessa berättelser med andra? Ja, att dela berättelser håller dessa minnen levande och förbinder oss med andra. Vad är en historia du vill dela med dig av? Jag skulle gärna berätta om den gången jag tappade min docka på stranden och hur min familj hjälpte mig att hitta henne. Det lärde mig värdet av stöd. Lektion 9. Förstå historia. Hej Anna! Jag läste om hur så småningom folket i Kanada och USA insåg att deras lagar hade varit orättvisa. Det är ett viktigt ämne. Vilka specifika lagar hänvisade de till? Främst lagar om medborgerliga rättigheter och behandling av ursprungsbefolkningar. Det är fascinerande hur allmänhetens medvetenhet kan leda till förändring. Vad tror du utlöste den insikten?
Jag tror att det var en kombination av aktivism och utbildning. Människor började förstå effekterna av dessa lagar på samhällen. Har du läst om några betydande rörelser? Ja, medborgarrättsrörelsen i USA spelade en avgörande roll för att öka medvetenheten. Ledare som Martin Luther King Jr. gjorde en enorm inverkan. Har du någon favorithistorisk figur? Jag beundrar Malala Yousafzai för hennes mod att förespråka flickors utbildning. Hennes berättelse är inspirerande. Vad sägs om dig? Jag respekterar verkligen Nelson Mandela. Hans resa och hängivenhet till rättvisa är anmärkningsvärda. Hur tror du att vi kan lära oss av historien? Genom att studera tidigare misstag kan vi fatta bättre beslut för framtiden. Det är viktigt att ha dessa lektioner i åtanke. Tror du att historia ofta förbises i utbildningen? Ibland, ja. Jag tror att mer fokus på olika perspektiv kan berika vår förståelse. Vilka ämnen i historien intresserar dig mest? Jag är särskilt intresserad av sociala rörelser och hur de formar samhällen. De berättar mäktiga historier. Vilka ämnen tycker du är mest övertygande? Jag dras till revolutionernas historia. Modet hos människor som kämpar för sina rättigheter är fängslande. Hur tror du att historier från det förflutna påverkar vår nutid? De påminner oss om vikten av att stå upp för det som är rätt. Historien kan motivera oss att förespråka förändring idag. Har du sett några moderna exempel på detta? Definitivt. De senaste protesterna för rasrättvisa och klimatförändringar visar att människor fortfarande kämpar för rättvisa. Vilka rörelser inspirerar dig? De globala klimatstrejkerna är inspirerande. Det är fantastiskt att se unga människor förenas för en gemensam sak. Vilken roll tror du att individer spelar för att forma historien? Varje individ kan göra skillnad. Även små åtgärder kan leda till betydande förändringar. Det är bemyndigande att tänka på vår potentiella inverkan. Lektion 10. Beställa glädje. Hej Anna, känner du dig redo att beställa? Absolut, John. Jag har tänkt på det. Vad låter bra för dig? Jag lutar mig mot pastan, men biffen låter också frestande. Vad sägs om dig? Jag längtar efter en god sallad, kanske med lite grillad kyckling. Har du provat deras sallader förut? Ja, då är ganska färska. Jag älskar hur de använder lokala råvaror. Ska vi dela en förrätt? Det är en bra idé. Vad sägs om bruschetta? Det är så smakfullt. Perfekt val. Jag ringer servitören och beställer bruschetta, pasta och sallad. Låter som en plan. Tror du att vi borde be om några speciella dressingar till salladen? Definitivt. Jag frågar om de har en hemlagad vinägrette. Det är alltid en fin touch. Jag håller med. Det ger en speciell smak. Vad tycker ni om efterrätten? Efterrätt låter frestande. Jag hörde att deras chokladkaka är att dö för. Ja, jag har haft det förut, och det är gudomligt. Ska vi få en att dela? Bra idé. Att dela är alltid roligare, särskilt med något så gott.
Jag kan inte vänta. Denna måltid kommer att bli fantastisk. Vad är din favoritdel med att äta ute? Jag älskar att prova nya rätter och njuta av atmosfären. Det känns alltid som ett äventyr. Exakt. Det är en chans att koppla av och njuta av gott sällskap. Låt oss få ut det mesta av det. Visst, jag är upphetsad över den här läckra resan vi är på idag. Lektion 11. Mjuk kontra hård. Hej Anna, har du någonsin tänkt på hur olika saker känns? Hela tiden. Det är fascinerande. Till exempel, en nallebjörn är så mjuk. Det känns bra att röra. Exakt, det är därför barnen älskar dem. Vad tycker du mer är mjukt? Kuddar är ett annat bra exempel. De är perfekta för att vila huvudet. Rätt! Och filtar kan också vara otroligt mjuka, särskilt när de är färska ur torktumlaren. Definitivt. Å andra sidan, vad tycker du om svåra saker? Väl, en sten är hård. Säkert. Det är solitt och orubbligt. Ja, tänk på ett bord. Den är robust och kan hålla mycket vikt. Det är sant. Det är intressant hur både mjuka och hårda föremål har sina syften. Exakt. Liksom, en hård yta är bra för att skriva, medan en mjuk är mysig för att sova. Och vissa saker kan till och med vara båda. Som en mjuk läderjacka, hård på utsidan men mjuk att bära. Det är en bra poäng. Det får mig att tänka på hur texturer kan förändra våra upplevelser. Definitivt. Har du någonsin rört något som förvånade dig med dess struktur? Ja, jag rörde en gång en havssvamp. Det var både hårt och mjukt på samma gång. Oj, det låter spännande. Jag älskar när saker har oväntade egenskaper. Jag också. Det gör världen så mycket mer intressant att utforska. Absolut. Jag tycker att vi borde gå på en texturjakt någon gång. Känna olika föremål och se hur de jämförs. Lektion 12. Gårdsfamiljer och mässor. Hej Anna, har du sett hur höstmässor blir populära i vårt område? Ja, de är fantastiska. Jag älskar hur de visar upp lokala produkter och hantverk. Absolut. Det är ett bra sätt att stödja gårdsfamiljer och deras hårda arbete. Visst, jag tror att det verkligen hjälper dem att få kontakt med samhället, eller hur? Definitivt. Dessutom ger det människor en chans att lära sig om jordbruk och var deras mat kommer ifrån. Exakt. Har du provat några färska råvaror från mässorna? Ja, jag åt de sötaste äpplena förra veckan. De var så skarpa och saftiga. Anna, jag älskar det. Färska äpplen smakar så mycket bättre än köpta i butik. Tack för att du tittade. Prenumerera, gilla och dela våra videor och kanaler.